Den första snön har lagt sig, där ute går en ensam man. Det är Herren som välsignad var han. Han är en riktig kompis, får mirakel att ske. Med en halstablett kan han bota din HIV. När du behöver någon finns han där vid din sida. Och säger du är smal fast du är ganska tjock. Från ovan han är ingen vanlig man. Han vet att han kommer lära dig allt han kan. Älskar alltid dig, älskar alltid mig. Ställer upp för dig och mig, säg bara till. Han finns där och hjälper dig med vad du vill. Älskar alltid dig, älskar alltid mig. Han cyklar utan sadel, han har sett Titanic 2. Tjänar 400 spänn på din stereo. Och din vänstra njure. Han kan ordna fred på jorden. Han är proffs på pantomim. Och han ser skillnad på Satsuma och Clementin. Och mandarin. När du behöver